Larsson och välkomna till Intresseklubben. Ikväll ska vi röra om i grytorna. Det här kan bli magstarkt för heliga kor och militanta veganer. Ämnet vi ska slakta ikväll är charkuteri. Oh. Kvällens gäster är forsmäckan Babben Larsson. Gåsa oh. Kråset Marika Karlsson. Oh. Slottsteken Annika Lantz. Och den konserverade pilsnerkorven Anders Jansson. Och tryckknapparna låter ikväll så här. Marika? Ah, sjukt seg. Nämen. Anders? Nej, men en terrier. Vi delar som vanligt ut poäng som ingen egentligen bryr sig om. En poäng för rätt svar och en poäng för ett intressant svar som inte alls behöver vara rätt. Och 10 minuspoäng för något som är fel och förutsägbart. Anders, ska vi ta ett exempel? Mm-hmm. Vad heter Europas nordligaste landyta? Den heter Triesteplatån. Det var väldigt oförutsägbart. Kan du ta något som är mer förutsägbart? Som börjar på Blanc. Som börjar på Nordkap. Ja! Titta. Ja, aha, det var inte. Tack för att du var. Ja. Ja. Kom, kom in i fällan. Exakt. Den nordligaste landyta, vi gick igenom det förra säsongen, är en ö som heter Kaffeklubben. Den ligger norr om Grönland. Vi öppnar charkdisken med första frågan. Vad har man en kycklingkanon till? Man skjuter ut kycklingar som bara den alltså. Så kring påsk till exempel. Då lägger man de här kycklingarna i en sån kanon och skjuter man iväg dem. Det är ju helt jättekonstigt att göra jul. Men till påsken är det jättekul att göra. Ja, det är både helt åt skogen men ändå lite rätt. Ja, men istället, jag vet, så här för rymden, så här va, så skjuter man ju upp djur, hundar om man skjutit upp och sånt. Inte på det viset. Man sätter dem i en raket. Det är inte att man katapultar ut. Ja, men är det när man ska testa hastigheten på fallande föremål i utan luftmotstånd? Nej, det har att göra med trafik. Ja, men man skjuter in dem i bilfläktar så att man så att de inte ska komma upp in i AC-utblåset. Ja, som en liten gul airbag. I flygplansfläktarna. Ja, tack. För att se hur de ska klara av att det kommer in. Ja. Ja. Flygplansfläktarna eller flygplansmotorer som vi också brukar kalla dem. Varje år så inträffar tusentals kollisioner mellan fåglar och flygplan. Därför testar man flygplan genom att beskjuta dem med fåglar i 370 km i timmen. Får de här kycklingarna anmäla sitt intresse att bli inskjutna i en flygplansmotor eller... Man skjuter dem alltså i 370 km i timmen, för det är den hastigheten som flygplan har när de landar och lyfter. Men allvarligt talat, kycklingar, är det kycklingarna som är problemet? Det måste vara andra typer av fåglar. Alltså änder eller gäss eller någonting. Jo. Det bor väl inte 500 kycklingar på Kastrups flygplats? Nej. Och som sen helt plötsligt spontan hoppar upp på... Jag tycker det är taskigt med kycklingarna. Ja, Detta är det brittiska flygplanstillverkaren De Havilland som ju då på 50-talet tog fram den här flygplans eller kycklingkanonen. För det är så många olyckor varje år. Det var ju den här om ni kommer ihåg på Hudson River. Det var ju jättemånga kycklingar som de hade åkt in i då. Nej, men det var däremot Kanada, yes. Så den modellen var så alltså inte testad med kycklingkanonen innan? Men du måste ju fatta, Babben, att även om man fick ta på en Kanada-gås så skulle inte den komma in i hålet som man då har beräknat för kycklingar. Så att man kan inte testa med Kanada, yes. Nej, men jag tror att de tar sig igenom mellan väggen. Det är ju bara som ett skitmembran för dem. Vavuff, så är de inne i planen. Jo. De sitter i business class. Vad händer? You're not that. Ett vanligt det gäller att jobba förebyggande också. Så många flygplatser jobbar, hur undviker vi att ha... Man pratar med gäster innan. Ja. Man samlar dem i en grupp, man har lite övningar, lite workshops. Ja. Man asfalterar bort dem. Va? Just det. Asfalterar bort dem. Varför asfalterar man dem? För de äter inte asfalt. Exakt. De äter inte asfalt. Är det mycket asfalt så är det lite mat. Så att, det fattar jag och Johan fattar det. Det ska bli mitt motto i livet.
Så att, ett bantningsläger ändå med asfalt. Det enda du ser, det välkommen till Biggest Loser. Det är på en parkeringsplats. Nej, men jag gick upp på asfalt en sommar. Det måste vara helt fel att man har såna här hälsohem i såna här idylliska omgivningar med skog och natur. Nej, det är värdelöst. Asfaltplatta. Ja. Asfaltplatta. Så kan vi absolut. Ikeas parkering. Ikeas parkering med ett stängsel runt. Varsågod, här har vi vatten. Försök hitta något att äta här. Så är det. Det finns människor som skjuter iväg kycklingar på arbetstid. Vi maler vidare på schacktemat. Varför dog världens äldsta djur? Det var gammalt. Nej, det var... Nej, eller nej, det är det inte. Vi åkte in i en DC-10. Nej, den dog för att forskare skulle ta reda på hur gammalt det var. Nej! Jo, så dog min farfar också. Världens äldsta djur var den 507 år gamla islandsmusslan Ming. Men för att kunna ta reda på hur gammal en mussla är så måste man först döda den. Men när han berättade att den hette Ming? Man hade ett namn på denna. De fick ju så dåligt samvete, eller hur? Så man har dödat ett djur och de bara, shit, den måste heta någonting. Så bara, den får heta Ming, och så hade de en begravning för Ming. Detta är forskare från Bangor University i Wales som då utanför Island tog upp Ming. Och det var ju för att studera årsringarna. Inuti. Och syftet var ju att kunna upptäcka genom att studera årsringarna klimatförändringar under de här åren. Hur gammal var musslan? Den är 507 år gammal. Kan man inte tänka att det är ett barmhärtighetsmord vid den åldern så att säga? Att musslan kanske upplevde att jag orkar inte längre. En form av ättestupa för musslan. Ja, lite är det du så. Ja, det kan man ju förstås. Ja, en av forskarna försökte försvara sig med att rent kommersiellt så fångas det hur många Islands musslor som helst varje år. Och det finns ju säkert de som är minst lika gamla som mig. Att det säger sig själv att är man 507 år, då har man hittat sätt att smita undan de här fångstmetoderna. vad kan ni om Islands? Varför blir de så gamla? De äter bra och tränar 3 gånger i veckan. Ja. Har mycket vänner. Nej, men de blir framförallt gamla genom att leva ett väldigt tråkigt liv. Men gud, jag har en stor chans att bli lika gammal som mormor. Men hur väntar nu här? Hade den någonsin haft roligt? Kunde man se det på årsringarna? Mellan 1789 och 1792. Jäklar var den ute och tågluffade med 2 andra kammusslor från Malta. Och jäklar var de festa. Det kan man inte se. Jag fattar inte hur man kan se att den har tråkigt. Nej, men man kan ju se vad det var för väder kan man ju se. Om det var för... Men... Vad är det typ av... Det påverkar, vet du, kan vi göra saker inomhus om det regnar ute. De här musklerna har ju låg ämnesomsättning, de rör sig väldigt långsamt. De jag sliter jag inte ut sig. Jag tycker inte om att du tittar på mig helt. Men dåligt väder, det är det ju alltid på Island. Vad är problemet? Då borde ju islänningar bli 140 år också, eller hur? Det vet vi inte, vi har ju inte öppnat upp någon än. Nej, det är sant. Räknat öppnat upp någon, vilket jävla uttryck. Nej, men ursäkta, vad är det? En islänning. Ja, man måste ju döda dem för undersöka. Fast det är ju ganska mycket flygtrafik där vid Keflavik. Man kan väl skicka in dem i en jetmotor och skiva upp dem så kan man se lite hur årsringarna ser ut. Nej, men ett par muskler. Det är förut en kycklingkanon på det och sen så... Vad tror du? Ska vi gå vidare på det? Eller? På tal om ålderdom, hur tjänade världens äldsta människa på att bli så gammal? Va? Vad tjänade på? Detta är en kvinna som tjänade grova pengar. Hon asfalterade som bara den för bantningsläger runt om i världen. Jaha, hon bodde i Georgien och hamnade på sånt här yoghurtomslag i Sverige och stämde Arla. Där satt den! Nej, det har inget med yoghurt att göra heller. Inget med reklam att göra överhuvudtaget. Ja. Har det något alltså, okay, ni kommer vara lite frågande även när jag har sagt vad det är. Ja, det brukar vi inte vara. Tjäna på oss det. Hon tjänade genom att sälja sin lägenhet. Aha. Hur då? Ja, hur tjänade hon på det? Att man hade dödat allmännyttan och gjort marknadshyror. Vänta, det gick inte ihop. Nej. Nej. Men jag var mycket förväntansfull där. Ja, sluta vara det. Ja. Det är jag som pratar. Men hon sålde väl svart? Fick skit mycket cash i handen.
Nej, inte riktigt. Detta handlar om Jean Calment som sålde sin lägenhet när hon var 90 till en advokat som förband sig att betala 2500 franc i månaden så länge hon levde. Jean blev 122 år, vilket han inte hade räknat med. Kul. Nej, advokaten André-François Raffray, han trodde att han gjorde en bra affär. Men det visade sig då att han pungade ut på de här 2500 franc i månaden. Och han höll på i 30 år tills han själv dog. Hur mycket är? Och hon var ju i livet. Hon var ju 120 år då. Absolut, det ser man. Ja. Så att hans änka fick fortsätta att betala då ytterligare ett tag. Ytterligare två år. Jag tror det är sved faktiskt. Ja. Ja. Skulle de sen behöva betala? Detaljerna kring exakt försäljningen har jag inte helt klar för mig. Men, Vad heter hyresrätt på franska? Vad heter det? Vad heter det? Det var det de strök. Frihet, jämlikhet. Hyresrätt. Hyresrätt. Fraternité. Jean Calment är alltså den enda människan i världen som bevisligen har blivit över 120 år. Eller så var det bara som hon sa. När andra världskriget bröt ut så var hon 64 år. Och hon... Vilken sida var hon på? Ämliga armén. Och hon blev världskändis som 113-åring i samband med... Schlagerfestival. Nej, inte riktigt. Nej, men hon är faktiskt den enda som har... Den äldste i världen som gett ut en platta. Det är så? Mm. Hur gammal var hon? Nej, men titta. Titta här. Fick jag poäng nästan? Hon var 121 år när hon spelade in denna. Oj. Vi kan lyssna lite på den. Ja. Låt något som är brödna djup, känner man. Ja, men hon blev världsberömd som 113-åring när man firade 100 året sedan Van Goghs besök i Arles 1888. För hon var nämligen där. Oj, mm-hmm. Kom ihåg Van Gogh. Han hade handlat i hennes pappas butik och tyckte att han var en smutsig, illa klädd och otrevlig figur. Hon kan ju egentligen hitta på vad som helst från den tiden. Så kan man dyka upp där och bara, Julius Caesar. Om man närmare blir 114, kallas man 114 då? Annars är det bara en gång i livet. Sen slipper man det liksom. Vi lämnar den gamla fransyskan och går vidare med en välhängd tysk i tight skinn. Varför förbjöds korv i Tyskland under första världskriget? Ja, det här är svaret lite grann. För att fårtarmar blev en bristvara. Mm. Fjälster, som vi säger, vi som stoppar. Varför förbjöd de det då? Det var bara att det kunde bli lite mindre. Ja, men man förbjöd det för att man inte skulle... Det är ett logiskt hopp här som inte gör det. Det är ett logiskt hopp, men vi pratar om Tyskland för guds skull. Ja. Men det kanske var så att det var svårt att göra korvbröd. Det var ont om mjöl och baka bröd, så att då förbjöd man korvar. Man kan ju inte göra som danskarna som har liksom pölse och bröd, vad heter det, brödet vid sidan om, va? Utan man vill ju ha brödet i korv. Väldigt solidariskt. Nej, tvärtom. Nej, men det är svårt för mig här. Korven i brödet. Du menar alltså att vi har inget bröd, så därför får man inte äta korv? Nej, precis. Jag tror det var någon ingrediens man inte fick tag i eller som gick till armén istället. Så därför var man tvungen att förbjuda vanligt folk att äta det, för att allt måste gå till armén. Ja, alltså vi kan binda ihop. Du får en poäng och du får en poäng här. Vi får binda ihop era teorier nu då. Vi binder ihop dem så blir det som en lång korvsträng. Alla fjälster gick till armén. Ja. Kondomer. Nej, inte. Nej, men det är helt rätt. Det är skinnet man vill åt. Man trädde skinnet över skorna för att få gummisulor. Så att man inte skulle halka när man sprang. Tar jag tillbaka den poängen du fick? Nej, men man använder när folk skadar sig och sydde på korvskinn. Du får inte ha med min pluton. Ja, men tyska ser ändå ut som falukorvar i huvudet. Det gör väl ingenting om man får en medvurst insydd. Så det är lite, du kan säga, jag är skjuten, skicka isterbandet. Är det så du tänker? Exakt. Ja, nej, men... The Easter Bander brother. Ja. Man gjorde vattenballonger och kastade på fienden i skyttegrövarna. Nej, men man gjorde ballonger. Zeppelinar. Precis.
av tarmar. Man förbjöd korv i Tyskland under första världskriget därför att kotarmarna behövdes för att göra zeppelinare. Är det sant? Ja. Kotarmar var det enda material som var tillräckligt tätt för att hålla kvar vätgasen i luftskepp. Och eftersom det behövdes tarmar från hundratusentals kossor till en enda zeppelinare förbjöds all korvtillverkning. Så då skulle man kunna beställt en Hindenburgare 200 gånger. Ah, det är därför som kor fisar istället för att svälla upp. Exakt, ja. Exakt. För tarmarna håller den här gasen. Ja, men hela idén med en tarm är ju någonstans att man vet i vilken ända det ska spricka ut liksom. Men jag menar, är det hela idén med ja, ja. Men det är ju tätt för att det är inte det att det kommer var som helst på kroppen. Vi vet komma upp igen. Ja, vi vet att det finns två alternativ om det kommer ut. Åtminstone två alternativ. Då lämnar vi första wurstkriget, inte att förväxla med Korvreakriget. Då fortsätter... Korvreakriget. Vi fortsätter på charktemat. Hur luktar svinröv? Luktar ganska gott. Jag har varit på julläger. Ja, det är fint. Okej. Okay. Det är en smaksak. Det luktar inte alls. Det är doftfritt. Det måste ju lukta för jävligt. Ja, det luktar för jävligt. Det luktar svinröv, kan man säga. Nej. Fast den nej. Ligger ju helt nej. Fritt. Den är ju inte, så att säga, inbäddad som vår. Inbäddad? Ja, men... Det är ett uttryck. Du förstår vad jag menar. Ja, oh ja absolut. Det kan... Den sitter som en navel, fast utåt. Nej, men precis. Den där har ju lukt. Jag vet att det är inte naveln, men... Alltså, det du säger där är ju inte röven, utan den sitter lite under... Jaha, är som... vad är det där då? Vad är det där då? Det andra. Hjärtligt välkomna till Intresseklubben. Svinröv är ingen svinröv, det är något annat. Det är en växt eller en maträtt. Eller... Svinröv är en växt, ja. Oh, hej, titta. Det är en växt och den luktar för jävligt. Aha. Mm. Vi har en växt som luktar fruktansvärt illa. Mm. Vad är det den luktar då? Den luktar som när man är nyvaken på morgonen och inte har borstat tänderna kvällen innan. Då luktar man ju för jävligt. I röven? Eller, ja, precis. Nu sitter vi ihop. Alltså, jag kan nog berätta vad det är. Svinröv, den luktar som död fiskmås. Svinröv är en blomma som växer bland annat på Mallorca. Den lockar till sig spyflugor genom att lukta exakt som ruttnade fiskmåsar. Mm-hmm. Det har vi den. Ja, till vänster. Det ser smart ut. Till vänster. Till höger är Mats Havström som är vetenskaplig intendent på Göteborgs botaniska trädgård. Men varför vill den locka till sig flugorna? Är det för att det är en köttätande växt eller är det för att den vill bli pollinerad? Ja. Den vill bli pollinerad. Mm. Svenska och italienska forskare de har kommit fram till att doften från svinröv är exakt densamma som död fiskmås. Vilket jävla kemiskt. År de måste ha haft för att komma fram till det. Pollineringen, hur går det till? Tänker nu att ni är spyfluga. Är vi själva eller har vi kompisar med oss? Jag tror inte att spyflugan är medvetet pollinerar den. Utan den går väl omkring och letar efter någonting. Och då trasslar den runt sporar och så blir det pollinerat. Ja. Den är utanför svinröven och ja. Sen... Och sen går den in i svinröven, då klappar den igen så här. As svinrövs du och får flugan. Och då blir flugan, alltså spyflugan man stänger in, de blir ju så här. Så att de flyger omkring och buffar överallt så här, skakar loss alla de här pollineringsspårarna och sen så shabalap så är det pollinerat. Ja. Ja, alltså. Det är ju rätt, den flyger in i svinröven. Mm. Och stannar där innestängd i ett dygn ungefär. Så den gör precis som du säger. Ja. Sen kommer den ut. Ganska trött. Ganska trött, ja. Och vad är viktigt att det händer då? Att man bemöter den med vänskap. Ja. Nej, det är väldigt viktigt att den går på samma trick en gång till och flyger in i en annan svinröv. Annars blir det ingen pollinering. Aha. Wow! Ja. Vilken grej det måste vara där inne i 24 timmar då. Ja, en 24 timmars pollineringsröv. Men det första spyflugan tänker innan den flyger in i svinröven är varför har Mats en rosa skjorta på sig? Den händer alltid. Ja. Ja. Så är det. Vi styckar, plastar in, märker om och går vidare. Vad är speciellt med en gravid sjöhäst?
Den är jävligt sur på kvällen. Nej. Nej. Nej, detta är något... Det är något jag vet, ska vi titta på den? Där är den. Oh. Vad är det speciella med en gravid sjöhäst? Den är prickig och stor. Den ser inte ut som människa alls. Den tappar sin värdighet. Vad är det vanliga med gravida? Den får mage. Den får mage. Men vem bär? Mamma. Man har en vanilla till vänster. Den byter kön. Nej. En man. Pappan. Den byter kön. Detta är pappan som är gravid. Oj. Det är det unika. Den är Marika fick poäng. Nej! Det hände i publiken bara, det skiter vi i. Poäng! Det har ni. Sjöhästar parar sig efter att ha dansat lite först genom att honan sprutar in ägg i en påse på hanens mage. Hanen är gravid i några veckor tills ungarna kan simma iväg på egen hand. Och under tiden ligger musslan och har jättetråkigt på botten. Så är det. 500 år gammal. De försökte komma in på nattklubben, men det... Vad gör honan under tiden? Fixar dagisplats. Nej, men hon kommer och hälsar på. Kanske en gång om dagen. Dansa lite grann, dra vidare, kommer tillbaks. En lapdance. Gud, vad härligt. Vi är ett härligt liv. Ja. Liksom. Han är hemma och gravid och ont överallt och verkar. Hon bara tja, la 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 la. Hej då, ses imorgon. Men ändå en gång om dagen. Det är något han kan se fram emot. Ja. Han bara, kan du inte massera det här? Hon bara, nej, jag har inte tid. Sån ska jag bli nästa. Ja, han ligger i soffan och kollar på hela kändis-Sverige bakar och äter. Då har vi lärt oss allt om sjöhästars parningsliv. Och med det lämnar vi den renodlade köttmarknaden och ger oss ut på upptäcktsfärd i hela delikatessdisken. Det är dags för fågel, fisk eller mittemellan. Ni får ett namn på en maträtt eller råvara och så ska ni säga om det är fågel, fisk eller mittemellan. Enklare kan det inte bli. Nej. Okej, okay. Turducken. Fisk, fågel. Gud, att jag inte kan. Men du är ett fågel. Ja, men det är rätt. Ja. Det är fågel. Mm. Vad är det då? Det är en gryta. Berätta om detta. Ja, jag kan berätta lite om den. Man skär först. Ja, men detta är maträtt, ja. Turducken. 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 Åh, det är fågel i fågel. Ja. Det är vad det är. Gud, jag har det här, Detta är väldigt mycket fågel. Berätta. Ja. Nej, jag har det här, men jag kan inte få ut det. Det är... En urbenad kyckling instoppad i en urbenad anka, instoppad i en urbenad kalkyl. Jag vågade inte säga det, jag kunde inte säga det. Då har vi det. Som en babushka, fast men fågel. Kinder. Vem vill göra så? Amerikanare. Svinrövar. Svinrövar. Så detta är en turducken. Jag undrar, det är inte man kommer på en sån rätt. Bara, jag har en fågel. Och en kanon. Och trycker ihop de fåglarna. Har du en fågel också? Då tar vi den fågeln också. Och trycker ihop dem och så tar vi lite smajt. Så allt för mig. Du, jag hade tre fåglar. Har du sett dem? Nej. Ja, jag ska äta nu. Nu får du gå hem. Vi tar nästa. Rocky Mountain Oysters. Fågelfisk eller mittemellan? Mittemellan. Det är rätt. Ja. Vad är det då? Jag tror det är ett rött ägg med Worcestershire. Tänk att... Nej, detta kallas även för swinging beef. Härligt. Vad är swinging? Gungande kött. Ja, lite gungande. Vad är det som är... Tjurpenis. Nej, nästan. Ja, du är inte långt ifrån. Du är inte långt från pungen. Tjurtestiklar är detta. Titta. Där har vi dem. Åh, mm, vad gott. Ja. Gud, så gott. I Serbien varje år så hålls det alltså World Testicle Cooking Championship. Jesus. Babben, när de ringer för den och ber dig köra stand-up, då är det dags att sluta. Nej. Då är det dags att börja. Det där är en utmaning som tål att tas. Vad hade du börjat med? Om du kommer till World Championship Cooking, testicle cooking. Oh, Batman. Hello there, have you got some balls? I'm from Sweden, I've got Swedish meatballs. Bra, Batman. Om det händer mig kanske jag har tid att polera materialet. Det kan använda, då har jag tid att polera materialet. Jag har en kompis, en engelsk kompis som åkte till en kanadensisk humorfestival och inledde med Hello, moose fuckers! Och sen fick security förut honom. Sen var det giget slut. Vi provar nästa. Vi går på njurtapp.
Vad är njurtapp? Nej, nej, det är ju mitt emellan. Det är ju det här när man har sålt sin njure. Det kommer någon att skära upp, ta ut njuren och sen bara tappa den på marken. Och så får man inga pengar. Det är ju jättejobbigt. Jo, men det är ju en maträtt. Vi måste jobba vidare. Jo, men då är det för att eftersom man har tappat den på marken då, så kan du ju inte sälja den vidare. Då nej. Måste du ju ändå laga tillagar. Någonting. Ja, då tillagar ja. Man den helt enkelt. Men det är väl bara borsta av den och operera in den. Fan. Lite skit har väl ingen dött av? Jo, faktiskt. Detta är, nej, njurtapp är alltså en styckdel på nötkreatur. Varför heter det då njurtapp, undrar jag? Alltså det borde ju... Därför att lövbiff var upptaget. Ja. Tack. Det går även under namnet hanger steak eller butcher steak. Oj, detta var lite coolare nästan. Som slaktaren behöll för sig själv många gånger. Mm. Slutligen, geoduck. Vad är det? Geoduck. Jag tror att det är fågel. Jag tror att vi knyter ihop säcken här lite. Turducken. Jag tror att det är en fågel man skjuter ut över världen. Som geo. Det är geo. Och duck är ankan. Nej, men du har rätt att vi knyter ihop det lite grann på ett sätt. Mm. Det är någonting som jag har berört tidigare. Ja, ah, det är anktarmar som man syr små ballonger av. Nej, det är, jag kan säga så här, detta räknas som fisk. Är det en fiskrätt? Det räknas till fisk, men vi har berört det tidigare i programmet. Geoduck är det är alltså... en fisk som instoppar din anka. Nej. Det är en gåta som instoppar din fisk som instoppar din anka som instoppar din mongolisk kille. Som heter Pablo, som sen har instoppat sin hyresrätt i Frankrike. Det kanske är det amerikanska. Det är... Nej, detta är släkting till något som har blivit 507 år gammalt. Ah, musslan. Mussla. Detta är en mussla. En geoduck. Släkting. Äts... Är han? Äts ofta... Geoduck 2014. Ja, det är World. Det är som en korsning mellan ett fjällstånd handgranat. Ja. Det kan väga upp till 7,5 kilo och bli 2 meter lång. Det är inte mannen jag pratar om nu alltså. Det är geoduck. Och där stänger vi schackdisken för ikväll. Det enda som återstår är att räkna kassan, det vill säga poängen. Och vad har vi här då? Jo, vi har kvällens lufttorkade skinka som blev Anders Jansson som vann på 7 poäng. Oj! Den välhängda ryggbiffen på Babben Larsson. Poäng 3 minus. Den nedsatta blandfärsen Marika Karlsson med minus 6 poäng. Och på sista plats, rakt ner i hundens matskål, Annika Lantz med minus 15 poäng. Intresseklubben är slut för idag, men vi finns alltid med dig som @iklubben eller hashtag intresseklubben. För att inte tala om på svt.se. Ha en trevlig kväll och hej då!